Under rubriken på predikan idag, det är att be om hjälp. Och när en av mina närmaste vänner såg den rubriken och såg att jag skulle predika, så storskrattade hon. Och då tänkte jag på ett ord som man sa åtminstone när jag var barn. Man ska inte ha bocken till trädgårdsmästare, för då blir allting bara fel. Hon tyckte att jag var så olämplig. Hon tyckte att jag aldrig ber om hjälp. Ja, tyvärr är det så att jag har lite svårt att be om hjälp. Inte för att jag tror att jag klarar allt, för det vet jag att jag inte gör. Men det där att besvära någon annan, det tycker jag är besvärligt. Jag tycker det är lite jobbigt att jag skulle begära av dig att du ska ge din tid för att hjälpa mig. Jättedumt tänkt. Jag ska jobba med det där. Men nu är det så. Det jag ska tala om idag, det är att vi får be om hjälp av Gud. Och där känner jag mig hemma. För så många gånger i mitt liv, jag har fått vända mig till Gud och säga, Gud hjälp. Och jag är så där barnslig. Så jag ber om hjälp för nästan allt. Jag kan de små sakerna och jag kan de stora sakerna. För jag vet att det är den enda framkomliga vägen för mig. Att be om hjälp. Det andra ska jag träna på, för jag tror ju att det också är viktigt. För jag vet att Gud ofta använder, att han skickar andra människor för att du och jag ska få hjälp. Så jag ska träna på det. Men jag tror jag har något att säga om det här, även om jag är dålig i den ena delen. Förra söndagen så predikade Niklas om att vi inte är perfekta. Men han sa att vi har möjlighet att bli mer hel som människa. Till välsignelse både för mig och för de människor som finns runt om mig i mitt liv. Den här predikan, den tycker jag du ska lyssna på YouTube. Den finns i sin helhet där. Jag ska bara göra en liten recap, bara för att vi ska ha med oss det där som grund inför dagens predikan. Han utgick från bergspredikan, en av de mest kända predikningarna av Jesus. Saligprisningarna. Och han tog den första, där det står i Matteus 5:2. Saliga, de som är fattiga i anden. De tillhör himmelriket. Att vara fattig, det kan ju inte vara positivt. Men ni vet, då det handlar om Gud, då är det oftast lite tvärtom. Det han visar, här talas det om att när vi inte klarar allt, när vi inte kan allt, när vi inte har allt, när vi inte är perfekta, så finns det en möjlighet och hitta sin glädje och lycka i Gud. För när jag tror att jag kan allt, vet allt, det är som att jag stänger den dörren. Så den fattigdomen att inse att jag klarar inte allt. Att jag inte kan vara Gud i mitt eget liv. Alltså ha kontroll på allt. Då har jag en väg till salighet, alltså till lycka och glädje och tillfredsställelse i Gud. Det där är ju spännande när man ser det. Sen tog han upp 4 saker som jag bara vill påminna oss om, för de är viktiga. Han ställde frågan om, kan man leva ett sånt helt liv så att ingen människa blir objekt för min sak, för min tillfredsställelse, för min agenda? Det där är ju en stor fråga. Jag tänker att det är ganska lätt att hamna i att man på något sätt använder sig av andra för att få det jag vill ha. Bibeln talar om att det inte är ett rätt sätt att leva, utan man kan hitta en väg när man inte tänker så, utan man sätter andra före sig själv. Är det möjligt? Det andra han sa, det var, kan man leva ett liv som man inte betraktar någon människa som sin fiende? Oavsett
vad de gör emot mig, det där är svårt. När någon har gjort mig illa. Eller någon jag vet har pratat illa om mig. Eller det där när jag bara känner att det är liksom, de där tycker nog inte om mig. Vad lätt det är att jag gör dem till mina fiender. Bibeln talar om något annat och säger, de är dina bröder och systrar. Det här är svårt. Att aldrig se någon som min fiende, vad de än har gjort. Alltså, hör vi det här och så tänker vi på det som har hänt i natt och som händer runt om i världen just nu. Tänk om det här kunde få bli en verklighet. Där vi i första hand inte ska straffa varann och se varann som fiender, utan se varann som syskon. Så talar Bibeln om. Och då är de där stora frågorna, men det handlar ju också om ditt och mitt liv. Kan man leva ett sånt liv? Ja, säger Bibeln. Kan man leva ett liv så att det jag äger, pengar jag har, eller det jag behöver eller det jag saknar i mitt liv inte styr mig? Bibelordet talar om att inte jaga efter det vi behöver. Eller låta sig bli jagad av. Bibeln talar istället om ha tilltro till, ha tillit till Gud. Han ska ge dig vad du behöver. Det är ju helt okej att ha det här, allt det här i mitt liv. Men det är inte okej när det styr mitt liv. När det är det som styr. För då blir det ganska lätt att det andra berörs också. Hur jag använder andra människor. Så det är som en smet det här. En sak till sa han, och det var rädsla. Kan man leva ett liv utan att vara styrd av rädsla? Alltså rädsla för vad andra tycker och tänker, andras krav, andras tvång eller måsten allmänt runt omkring. Det är så lätt att rädslan tar över och ta beslut i rädsla. Det är sällan något bra. Kan du och jag hitta ett sätt att leva där inte rädslan styr utan tryggheten? Ja, men du må tycka så, men här står jag och tycker så här. Jag tror att det finns ett sätt, och du anar du direkt att det här är någonting som jag har nytta av i hela mitt liv. Men det är också något som Bibeln talar om, att det här är något som Gud skulle vilja göra i våra liv. Att vi kan stå där. För när jag är rädd, då blir det att jag inte är fri. Och när jag inte är fri så blir jag förminskad. I Bibeln står det att kärleken driver bort rädslan. Tänk om det finns en väg där du och jag inte behöver agera i rädsla. Inte behöva fundera så mycket på vad andra tänker. Utan att det finns en balans. Jag tror det. Och det hade Niklas som svar. Ett ja på alla de här. Att vi kan leva så. Det är inte enkelt. Men ett liv värt att sträva efter. Att söka. Jag tror att det blir ett lättare liv. Ibland så kan man ju tänka att det där är nästan naivt. Jag har mött människor som jag skulle vilja påstå jag aldrig har sett använda andra människor som ett objekt på något sätt. Aldrig liksom på något sätt använt människor för sin egen skull. Jag har aldrig hört dem tala om någon annan som en fiende utan påminnt om att ja, det där är inte så farligt. Eller att pengar skulle på något sätt styra och vara jakten i livet. Och inte ens varit rädda för andra. Och ibland har jag tänkt, du är naiv. Tänk vad dumt tänkt. Då jag tror att det egentligen handlar om att jag har mött en hel människa. En människa som har hittat balans. Men jag tänker att den är naiv för att den tror gott om alla.
tänk om det är vägen framåt. Ja, men Lena, det där är ju inte din fiende. Jo, mensan, den. Tänk om det är vägen. Att se ett annat sätt. Det är inte alls naivt. Det är en ganska djup andlighet och trygghet i Gud. Ibland tänker jag så här. Jag tror att mycket av det vi håller på med, det är ju faktiskt att vi behöver göra val. Jag menar, du och jag möter många olika saker och det viktiga är hur vi väljer. Jag har aldrig sett en Harry Potter-film förrän för några söndagar sedan. Jag låg hemma en söndag eftermiddag och då tog jag på Harry Potter. Hela filmen. Kan inte säga att jag tyckte det var så fascinerande. Men en sak som sades. Nu vet jag inte om det var Dumbledore än vem det var. Men någon av de här säger till Harry Potter så här. Ska du få höra vad klok det var. Nu måste jag bara se så jag säger rätt här. Harry, det är hur människan väljer som avgör vem hon är. Inte hennes kompetens. Var inte det fantastiskt bra? Alltså, hur duktig du än är på allt möjligt, så är inte det som avgör vem du är. Det är vilka val du gör i livet. Jag tycker det var jättebra. Så jag ska se en film till någon gång. Bara så ni vet. Nej, men just den där formuleringen, jag tänkte, oj så bra. Det där behöver jag tänka på. Vet ni, det är inte alltid att du ska kunna allt och veta allt. En del är fantastiskt duktiga. Men det är avgörande vilka val jag gör. Hur ser jag på människor? Hur ser jag på mig själv? Hur väljer jag att leva mitt liv? Det är avgörande. Du behöver inte vara Gud i ditt eget liv. Tänk vad skönt. Vi kan ju inte vara det, för vi är inte Gud. Vi har inte kontroll. Och när jag inser det, då kan jag få hjälp. Det står så här många gånger, eller några gånger i alla fall i Bibeln, om när Gud talar om människan. Han vet att vi är mull. Det låter ju negativt. Men det där visar på att, ja, men trots att du är skapelsens krona, för så står det, så vet Gud att du och jag är mull. Vi är förgängliga. Det är som att det kan rinna emellan händerna ibland. Han vet vilka vi är. Han vet att vi inte klarar allt. Det är rätt skönt att det står i Bibeln. Han vet. Han vet vilka vi är. Det är ingen överraskning för Gud att vi kommer till korta både en och två och tre gånger. Det här det kommer in att be om hjälp i sitt liv. Det kan vara saker som jag ser i mitt eget liv som jag bara får en känsla för att det här borde jag ta tag i. Eller så kan det vara någon annan människa som säger, Lena, det här borde du tänka på. Och då kan jag få hjälp av den Gud som vet vem jag är. Man skulle kunna säga så här, för att kunna då få hjälp med det som man kommer till korta med i livet. Förneka inte att du har ett problem, att det är någonting du kommer till korta med. Förneka inte det, eller förminska inte det och säga så här, men det är nog ingen fara. Det där går nog över. Du vet att om jag har någonting som är ett problem i mitt liv och jag inte tar itu med det, så är det som att det slår lite rötter. Det fastnar lite djupare. Det är mycket lättare att ta tag i saker när de kommer. Och eftersom Gud vet vilka vi är, så är det ju inte farligt. Och då vore det inte farligt att berätta för varann heller. Det är mycket bättre att ta tag i sakerna. Det kommer ju situationer i livet när vi märker att vi inte klarar saker. Jag vet ju inte i vilken situation du är just nu. Du kanske har en jättebra period i ditt liv just nu. Eller så är det så att en livskris har kommit för dig. Du kanske har förlorat jobbet.
Du har förlorat någon nära vän. Du har drabbats av sjukdom. Förlorat någon nära. Du kanske till och med har tappat livsglädjen. Det är så många kriser som kan komma in i våra liv. Vem av oss klarar sig själv då? Vi behöver både människor och Gud. Ibland behöver vi verkligen människor i vår närhet. Jag vet inte om du har hört om den lilla flickan som låg och skulle sova. Och så kommer mamma och ber kvällsbönen. Och så när hon har gått så ropar barnet: mamma! Ja, så kommer hon in igen. Så ber hon om att Guds änglar ska vara där. Och det där fortsätter flera gånger. Till slut så kommer mamma och säger: men nu har vi bett att Gud ska välsigna dig. Vi har bett att änglarna ska vara här. Vi har bett att du inte ska vara rädd. Du vet att mamma är här. Ja, men mamma, jag vill ha någon med hud på. Visst är det ganska bra? Du vet, jag tror att vi behöver någon med hud på ibland när vi behöver hjälp. Och jag vet att Gud kan skicka människor just när vi behöver det. I våra livskriser, jag vet inte hur du har det. Men jag vet att Gud vet. Eller när katastrofer kommer, de där katastroferna. Man skulle nästan kunna säga att botten går ur livet. Du kanske har känt det någon gång. När det liksom, det finns ingenting att ställa fötterna på. Då behöver vi varann. Och då är det inte så ovanligt att man vänder sig till Gud. Även om man inte har en levande tro tidigare. För då säger man: Gud, om du finns. Alltså nu är det hemskt. Nu kommer en historia till i huvudet på mig. Det var en man uppe i Norrland som gick ner i en vak. Och så kämpade han och tog sig inte upp. Hur han än försökte så gick bara isen sönder. Och så säger han åt Gud: men Gud, om du finns, då ska jag ge allt av mitt liv till dig. Om du hjälper mig nu. Och helt plötsligt så får han tag på en, om det var en rot eller en gren ifrån ett träd. Och så lyckas han ta sig upp. Och då säger han: bra kar, red sig själv. Då gick isen sönder. Så ramlade han ner igen och så sa han: men Gud, tål du inte skämt? Så där är vi ju människor, va? Ja, men Gud, jag ska göra vad som helst, bara du. Men så glömmer vi bort det. Men jag tror att det är många människor som just i katastrofen, i livskrisen, säger: Gud, om du finns. Man har en önskan, en längtan att det ska finnas något mer. Man ställde frågan till svenskar: tror du på Gud? Då var det 36% som säger att ja, jag tror på Gud. 64% sa nej, jag tror inte på Gud. Men det var bara 14% som sa jag är ateist. Så de där 64% kanske ändå anade att det finns någonting större. Någonting mer. Så här står det i Romarbrevet: allt sedan världens skapelse har hans osynliga egenskaper, hans eviga makt och gudomlighet kunnat uppfattas i hans verk och varit synliga. Jag älskar det här. Vet du, jag tror på en Gud som vill vara synlig. Som till och med har lagt i skapelsen. Jag vill att ni ska se. Jag vill att ni ska förstå. Jag vill att ni ska ana vem jag är. Så jag tänker att det är inte alls långt bort att människor ska ana vem Gud är. Men jag tror, om vi ska våga förändring i våra liv, så måste jag våga tro att det finns en Gud. Någon som är större än jag. Jag behöver också ana lite mer. Förstå lite mer. Jag säger inte veta vem Gud är. För
jag tror att det är så mycket vi har att lära oss om Gud. Så både du och jag kan växa i den bilden. Vem är han? Ja, men det är ju avgörande om jag ens vill be om hjälp. Det är väl avgörande om jag vågar när det går sönder i livet. Vem är han? Vem tror du att Gud är? Är Gud en Gud som är ute efter att döma dig? Är Gud en Gud som styrs av bestämda regler? En Gud som kräver att du ska klara av 1, 2, 3 innan hans överhuvudtaget accepterar dig? En kontrollerande Gud som vill styra och ta allt initiativ ifrån dig? Det är inte den Gud jag tror på. Jag tror på en annan Gud. Men det är avgörande vilken Gud jag tror på. Vem jag ska lita på och tro på. Och det enklaste sättet tror jag ändå att se vem han är genom att se på Jesus. För det står att som Jesus är, så är också Gud. Och då tänker jag, vem är han då? Då skulle jag vilja säga några saker. Jag skulle vilja säga att Gud, han vet allt om din situation. Jag sa att jag har ingen aning om hur du har det, för det vet inte jag. Någon här vet jag jobbar och har böket med något, men jag har ingen aning. Men Gud vet. Och det är inte bara så att han anar hur du har det, utan han vet precis hur du har det. Det kanske känns så ibland. Ingen vet hur jag har det. Ingen vet hur jag kämpar i mitt äktenskap, på mitt jobb, med min hälsa. Ingen vet. Jo, Gud vet. Jag älskar ett ord ifrån Saltaren. Det är David som säger det här. Han är jagad och här är han i fångenskap och han talar om att de är mina fiender. Han är liksom kringränd från alla håll. Och så säger han så här till Gud. Du har mätt upp min oro, samlat mina tårar i din lägel. De är ju uppskrivna i din bok. Åh, jag tycker det där är vackert. Du har mätt upp min oro. Du vet exakt. Du vet grammet på min oro. Det där som jag kämpar med varje dag. Du vet. Exakt. Vet du, sån är Gud. Han vet exakt vad det du har för oro. Hur mycket den är. Hur tung den är för dig. Och så har han mätt upp alla dina tårar. Han vet vad som ligger bakom varje tår. Vilken sån Gud tror jag på. Han vet precis. Han vet allt om din situation. Och vet du något mer? Det är inte bara så att han vet om din situation. Han bryr sig om. Om det bara var så här. Ja, men jag vet hur du har det. Ja, Lena. Så där ser det ut och så här många tårar. Nej, han är med. Han bryr sig om precis våran situation. Det finns en formulering i en sång som heter Trosbekännelse. Den berättar om den Gud som jag tror på. Och en av de formuleringarna är: jag tror på en Gud som gråter med mig. När jag gråter så allting blir gråt. En tröstande Gud som tröstar likt den som väntar tills gråten gått åt. Jag tror på en sån Gud som inte bara vet om hur jag har det, utan som bryr sig om. Och så han, Lena, vi sitter här tillsammans en stund. Så gråter han med mig, för han vet hur det kan vara. Det står om att han är en överste präst som kan känna med oss i allt.
Han bryr sig om hur du har det. Så här står det i psalm 103. Som en far visar ömhet mot barnen, så visar Herren ömhet mot dem som fruktar honom. För han vet hur vi är skapade. Han minns att vi är mull. Där kom det igen. Han vet hela din situation. Han bryr sig om din situation. Men jag vill också säga, vet att Gud kan också förändra. Han kan förändra din situation. Han har makt. Ibland förändrar han situationen. Ibland förändrar han mig. Så att jag får ett nytt perspektiv. För jag kan ju inte allt. Jag vet ju inte allt. Jag ser inte allt. Ibland är det som Gud lyfter och säger, Lena, titta på det här sättet. Och då förändras det ju. För att jag ser något annorlunda. Men han struntar i det, inte i det. När jag ber om hjälp så kan jag förändras. Eller situationen som jag har. Så här säger Jesus själv när han pratar om frälsning. Så säger han i Lukas. Det som är omöjligt för människor, det är möjligt för Gud. Tänk att få ha en sån tro på en sån Gud. Det som är omöjligt för människor, det är omöjligt för Gud. Det där tänker jag att jag ska ha med mig varje dag i min tanke. Gud kan förändra. Det handlar ju om att vi måste be om hjälp. Förra söndagen fick vi en salig prisning om fattigdom. Idag ska du få en annan salig prisning där det står så här i den fjärde versen. Saliga de som sörjer, de ska bli tröstade. Det här är egentligen också en märklig formulering. Salig den som sörjer. Finns ju ingen sanning i någonting. Jo, för Gud. För den förlusten, för sorg handlar ju om förlust. Någonting som saknas. I det vill Gud möta och hjälpa. Och ge tröst som gör att saligheten, att glädjen kan få finnas där. Du vet, jag tror på en Gud som vill bära. Jag tror på en Gud som vill ge oss gott. Och jag tror på den där Guden som går med mig. Som inte bara låter mig gå, utan som säger kom. Och så går han och så lyssnar han. Och det där kan jag läsa i Bibeln, att han gjorde så när han mötte människor. Han gick med. Han går med. Jesaja 43. När du går genom vatten är jag med dig. Vattenmassorna ska inte dränka dig. När du går genom eld ska du inte bli svedd. Lågorna ska inte bränna dig. Jag är Herren, din Gud. Israels helige är den som räddar dig. Det här bibelordet tror jag är till någon idag. Som en hälsning från himlen. Och jag tänker, jag skulle vilja ha som min livshållning, Gud hjälp. Låt mig vara villig att förändras. Låt mig vara villig att faktiskt bli mer hel. Till välsignelse för mig, men också till välsignelse för andra. Och vad händer när jag vågar då? Jo, men Gud vill ge mig kraft. Gud vill ge mig kärlek. Och han vill ge mig... Vi läser ifrån andra Timoteusbrevet 1. Gud har inte gett oss en modlighetens ande, utan kraftens, kärlekens och självbesinningens ande. Kraft, kärlek och självbesinning. Men den här anden har också ett namn. Den helige ande heter hjälparen. Så när vi ber Gud om hjälp, då är det inte långt borta. Då skickar han hjälparen rakt in i våra liv. Han som kommer med kraft, han som kommer med kärlek, han som kommer med självbesinning. Kraft att ta de där rätta valen. Att bryta med mina ovanor eller mönster, eller när det är svårt. Göra rätt när det är svårt. Eller kärleken att kunna göra mina val.
Älska dem som inte gillar mig. Våga vara älskad av andra och mig själv. Självbesinning. Att göra mina val och inse att Gud har kontrollen. Inte jag. Jag skulle vilja skicka med dig inför veckan som kommer. Varje dag börja med att tänka. Jag tror att Gud finns. Jag tror att han vet allt om mig. Och han bryr sig om mig. Jag tror han har kraften att hjälpa mig. Jag väljer att lita på honom. Förneka inte det du har att brottas med, det som är svårt. Våga tro på en närvarande Gud och be den där bönen som är så intensiv men så kort. Det räcker med att säga hjälp. Den bönen är tillräcklig. Nu ska jag läsa som avslutning en psalm. Och jag bestämmer mig för att ni ska inte lägga upp det på bilden här bakom. Jag vill läsa den och du ska bara lyssna. Varifrån kommer min hjälp? Jag ska läsa för dig. Jag ser upp emot bergen. Varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig. Han vakar ständigt. Han som beskyddar dig. Herren bevarar dig. I hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Solen ska inte skada dig om dagen, inte månen om natten. Herren bevarar dig från allt ont, från allt som hotar ditt liv. Herren ska bevara dig i livets alla skiften, nu och för evigt. Ska vi lyssna på en sång?